du är väldigt berörd av det här. Vad tänker du? Hur går tankarna? Alltså, han var ju en så stor alltså, förebild och han har, alltså, hans musik har verkligen talat till folk. Och alltså, hans låtar är så fina och de har så talande texter till en. Och man kan alltså, relatera väldigt mycket och så. Det bara kom som en chock och att från ingenstans så var han borta. Liksom, jag satt i förrgår i bilen och lyssnade på hans låtar och man tänkte på honom. Och sen så dagen efter så bara nej, han är borta liksom. Och ja, men han är väldigt stor inspiration för många, inklusive mig. Och det är väldigt jobbigt. Det känns väldigt jobbigt att han skulle behöva gå bort när att han var så ung liksom. Vad kommer du ta med dig? Har du någon favoritlåt eller något favoritminne till någon låt? Alltså ja, vi har ju alltså sommarkvällar speciellt. Det är de bästa minnena, då lyssnar man ju på hans låtar väldigt mycket för dem är väldigt så här, de är ju väldigt bra sommarminnen och sånt där. Och min alltså den största låten han gjorde, det är ju nog Hey Brother. Och det är ju typ min favoritlåt som jag lyssnar på mest. Eller som jag har lyssnat på mest. Och jag får lyssna fortfarande på den. Mm. Tack så jättemycket.